Välkomna till The Random Boys! Idag skulle vi köra lite straffar, eller vi ska köra straffar. Vi kör först den upp till 5 och målpunkten ska vara här. Det här L. Ja, det typ ser ut som ett L. Ja, okej. Okej! Nu ska Joel här köra på mig. Det ser bra där. Så. Okej, nu ska jag köra då. Samans tur. Ja, nu kommer det säkert bli bra mål från mig här. Eller, det kommer inte bli mål. Ja, fast det är lugnt med er där. Ja, det, hoppas det. Ja, jag råkar träffa er. Okej. Okay. Gick det bra? Okej, okay, hoppas det. Okej, okay, då fortsätter vi då. Då är Joel här. Alltså, den bara ramla. Okej, okay, det blev i alla fall mål. Jag glömde att göra gest. Står ju 1-1 väl? Okej, okay, kör vi. Alltså du! Okej, då är det min tur. Det står 1-1 här. Fast inte länge till. Snart kommer det stå 2-1 till mig. Jag är ju så bra. Jag är jätteopig. Yeah. Det skulle vara jättebra, det var jättebra så här placerat, men den var bara lite ifrån, eller hur gör du? Eller hur? Ja. Okej. Okay. Okay, nu kommer det vara en äkta bra räddning här. Åh, det är räddning! Alltså, vilken räddning av mig jag snubblar! Ja, men du är dålig, jag är bättre. Du är dålig. Jag är bättre än dig. Nej, du är sämre än mig. Jag är bättre än dig. Okej, okay, med. Nu är det min tur då. Hur mycket står det? 2-2 eller? Nej, 1-1. 1-1? Nej, jag gjorde ju mål. Nej, ett mål gjorde du. Jag gjorde också ett mål. Okej, okay. Just. Hur kunde du missa? Vet inte, jag skulle ha tagit den så här. På foten? Ja. Ja, nu leder jag då. Och min gest. Sui! Det där var ju som jag gjorde. Ja, men du säger inte sui. Du bara sui. Man säger si. Si. Ja, ja. Nej, vad gör du? Okej, då är det jag då. Då står det väl 2-2. Vänta. Ja, nu står det 2-2. Si! Nu står det väl 2-2. 2-2. Okej. Gud, vilken... Det där var inte ens en gud. Okej. Sådär. Nej! Jag rädd mig alltså. Ja, du var nöjligt. Okej. Nu är det din tur. Du såg 2-2 fortfarande. Ja. Du ser först den till 5, eller hur? Ja. Okej. Står fortfarande 2-2. Ja, precis. 2-2. Men nu kommer det stå 3-2. Nej. Jag har mina snygga mål. Är det i mål? Är det i mål? Jag har 2 till kvar, jag har 3 till kvar. 3 till. Okej. Okay. Jag gjorde fel, jag sa si och sen gjorde jag så här.
Det är inte så Cristiano Ronaldo gör. Han gör så här. Si! Det är så Joel gör. Ja, det är så Joel gör. Du har en till! Mål igen! Så det verkar som att jag håller på att vinna, Joel! Hur känns det att bli lite klassad av mig här? Okej. Blir det något skott här nu då? Nej! Snälla, se att han inte vinner. Alltså, jag kanske vinner hela tiden. Okej. Vi ska vinna. Ska vinna. Vi ska förlora. Ska vinna. Förlora. Vinna. Förlora. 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 Nej, inga sikningar. Asså! För mig. Jag psykade mig själv. Gjorde du? Ja, det kom ju så här. Achoo. Ja, jag tänkte psyka dig. Hoppas på det sämsta för dig. Hoppas på det bästa för mig. Nej, tvärtom. Nej. Okej, men vi kör då. Vem kollar du på? Två som cyklar där. Åh! Oh! Vilken räddning. Åh, nej! Nu kanske han vinner. Oh my god. Snälla, nu sätt den. Okej. Okay. Nu måste jag rädda då. Kom igen! Nej! Yeah! Nej, jag förlorar! Okej, Joel vann. Si! Okej, det verkar som Joel vann hela grejen. Men vi verkar vara färdiga. Det är bra jobbat. Ja, vi verkar vara färdiga för idag, eller hur? Mm. Ja, glöm inte att tumma upp videon. Dela. Prenumerera på vår kanal. Och lämna en kommentar om ni tyckte det var bra. Ja. Och vem som förtjänar det mest att vinna, det är såklart jag. Men... Nej. Skriv i kommentarerna vem som mest förtjänade att vinna. Ja. Fast ändå så var det jag som vann. Ja, men jag förtjänade säkert det. Så det går inte att förändra det. Ja, hej då! Okej, hej då!